Du, innan vi släpper fram första ringan här, så vi söker om busringning. Ni snackade om Hassan och det i pausen. Det var ju jävligt fina program. Jag blev själv drabbad av det indirekt en gång när ni ringde och... Ja, det är en klassiker. är det en klassiker? Ja, dina plastisockor har kommit. Ligger eller något sånt där? Nej, men nu får du berätta. Jag inte, du vet ja, men inte. Berätta du då, Christian. Ja, men är det den du menar? Jag tror vi ringer till Strix faktiskt. Ja, och säger att vi ringer från en sportaffär och har ett meddelande till Robert Aschberg. Att nu har hans plastisock, eller sockerplast, kommit i storlek 46. Det är så här, jag vet inte om det finns längre, men alltså man har en gummerad strumpa. En strumpa som är gummerad på botten, som barn hade på, på dagis och sådär. Exakt, så eller på jumpan. Så man inte ska halka, ja, är det så gummi på strumpan. Exakt, och den här receptionisten i Strix måste då sitta och anteckna det här, bylsigt och så här. Och måste fundera på varför du har beställt dem där. Det var enkel, snäll humor på den tiden. Sen har det förändrats med åren. Ja, men Leify till exempel, en annan mycket känd busringare. Han som utgav sig för att vara rom och ska sälja grejer och säger att jag kommer hem till dig, vi ska röka prass och knulla din särring. Och sånt där. Och då var det ju rätt hårt. Vem sa så? Leify. Vem är det? Leify, den finske zigenaren kallade han sig. Mm-hmm. Leif Blomeros kallade han sig. Och det var väldigt roligt alltså. Jag var måste hittade säga. Man honom? Han fanns, jag tror han finns på Spotify nu. Jag får med läsa. Mm-hmm. Det gick som en löpeld ett tag. Det här. Det finns ute på nätet någonstans. Jag vet inte om det, någon vet vem det här var. Ja, så det var han var inte kontrakterad till Sveriges Radio P1? Nej. Det här kom liksom... Jag vet inte var, du bara gick på nätet tidigt eller något sånt där. Men sen har vi ju klassiken Kalle Sändare. Mm. Den har ju du lyssnat på. Ja, faktiskt inte så mycket. Nej. Fredrik Lindström var stort Kalle Sändare-fan. Han höll ju på väl på 80-talet eller något sånt där. Ja, tidigare nästan tror jag. Och han, nu har jag förstått i efterhand att hans busringar var ju mer som epos. Han kunde hålla på i 12 minuter och bara liksom frilansa. Han hade grejen att han började ett samtal ganska bra, sen kom det väldigt konstiga ord som inte finns och sånt där. Och sen när han gick för långt där och folk började, då glädde han in, backade han lite och så gick han på igen. Väldigt elegant. Oj, nu kommer gastuba. Ja, och så folk fattar ingenting. Men sen så pratar han vanligt ett tag. Precis. Mycket skicklig. Mm. Han turnerade, jag faktiskt träffade honom några gånger på en restaurang som vi båda frekventerade. Och då, han turnerade med Bertil Bertilsson. Oj. Jag tror båda har lämnat oss tyvärr. Ja, Kalle är död, vet du. Ja. Och de turnerade mycket ihop på olika pubbar i mindre städer och sånt där ihop. Och jag tror att Kalle fick gå och hämta ut Bertil på lokala polisstationen en och annan morgon liksom, för att ska komma vidare. Ja. Jaha. Det var busringning det. Fast det kanske var jag som snackar mest. Du som analyserar det, allt, vad är det med busringning som gör att... Ja, men det, kan ju bli helt fel. Ja, det kan fast alltså så här, under Hassan-tiden, jag tror vi ringde 3000 busringningar var. Ja. Så att papperskorgen var stor, kan man säga. Ja, det måste bli så. Ja. Mm. Och det var inte att idéerna var dåliga, utan att vi kunde ha en idé som inte satt förrän på femte försöket. Nej, man ringer om shampoo för eller mot fett hår, hade vi en busringning. Till exempel, jag köpte shampoo för fett hår, jag vill ju ha mot, så ringde jag. En rum i huvudet grej. Ja, de tre första samtalen så skjuter den som svarar i telefon in sig på vad det var för märke. Och på schampot och säger, ja det var Vella, nej det för inte vi, och så lägger de på. Och så får man liksom, och det otroligt mycket tid innan det spricker på en massa enkla teknikaliteter. Ja, larviga grejer. Men du frågar varför det funkar. Ja. Och det är nog det enkla är ju att den som lyssnar vet att det är bara en person som har manus. Den andra har ingen aning om att det här är liksom... underhållning. Nej, just det. Och ofta kan man ju slänga manuset efter ett tag också, för man vet ju inte vad den andra kommer svara. Så ofta hade vi bara en ingång, ett ärende, och sen fick man hänga med. Gäller att kunna adlibba, eller vad heter det? Att improvisera. Heter det. Och sen hålla sig vid skratt också. Ja, då hade det en också... hostknapp i studion som hade inrättats för en gammal radiopratare som rökte mycket, Alicia Lundberg, hon minns. Jaha, just så hon kunde få en sån här rökhostattacker mitt i natten när hon pratade. Och då kunde hon trycka in hostknappen som ströp då mikrofonen, så kunde hon hosta länge och sen lyfte hon upp den igen och sa vidare nu i natten, här kommer Elton John. Hon hade väldigt len röst. Ja, hon var fantastisk. Men då använde vi hostknappen när vi skrattade. Så att jag har legat under bordet i studion och hållit nere knappen och skrattat.